Ja, hej och välkomna tillbaka till kanalen. Jag har med mig Lennart och Antinark här. Och idag ska vi prata om ett ämne som vi tycker är väldigt viktigt och som inte kanske får den uppmärksamheten utåt som den kanske kräver. Och vi hoppas att det ska vara till hjälp för någon kanske. Vi ska prata om erfarenheter vi har haft med narcissister. Hur mycket de kan förstöra livet för människor och hur man kan liksom värja sig för de här typen av personlighetsstörningar. Välkomna Vitales, Lennart och Antinark. Hur mår ni? Det blir bra. Ja. Helt okej. Helt okej. Vad känner ni inför ett sån här grej liksom, att ta upp? Det är ju ganska, ni är ju dedikerade båda två för just det här med narcissism. Och även jag känner väl att det är ett viktigt ämne. Har ni någon kommentar på det? Jag tycker ju spontant att det är ett väldigt viktigt ämne. Och ju fler som tar upp det, ju bättre. Ju fler kanaler, ju fler sidor, ju bättre. Ju mer sprids det. Det går kanske långsamt, men då blir det mer stabil istället i informationsflödet utåt. Så jag tycker det är jättebra. Och jag vill uppmana er i kommentarsfältet idag. Passa på medan vi som ändå är hyfsat, eller jag kanske inte är lika påläst på det här, men när vi har två proffs här idag som faktiskt har levt i många år med narcissistiska anhöriga, så att passa på att ställ bra frågor här nu, för nu har ni chansen. Och ska vi dyka rätt in, liksom vad har ni för erfarenheter? Vi börjar med Lennart. Ja, det är en lång historia, men jag har skrivit ner lite stödpunkter där, för att det skulle ta liksom säkert en vecka att gå igenom allt med de erfarenheter man har då. Men det börjar ju redan för mig att jag har en far som är narcissist då. Och det är ju så när man är liten, man har ju inte en aning om vad en narcissist är. Vad man, ens pappa, eller det är ju en stora idol och sådär. Så att det blir väldigt klubbigt för mig. Den uppväxten då, vilket som jag har fått, om man säger så, fått lida för sen i vuxen ålder då, innan man liksom har förstått vad det handlade om och sådär. Och det är också så när det är blodsband och så, är det ju väldigt nära, alltså det är ju ens förälder. Och så det tar ju tid faktiskt att inse det då, att det var det han lider av då, eller den syndromet han har då med vara narcissist då. Så att ja, sagt det är långt att berätta det, men jag tänker så här, jag tar lite kortfattat bara så här, för det kan ju vara bra för dem som tittar då, för det är lite sån här, du sa också Antinark där, att det är viktigt att den här informationen kommer ut. Ju tidigare man kan se signaler eller uppfatta saker och ting, så har man kanske en liten större chans. Och istället att man kanske går hela sitt liv och undrar, kanske tror att det är fel på en själv istället eller något sånt där. Nu har inte jag haft dem med bekymmer och trott att det var fel på mig, men det har ju påverkat mig givetvis då. Och det som var huvudsakliga nu när man tittar tillbaka då med ens uppväxt och sådär, man har ju fått dessutom förklaringar på mycket saker som har hänt också. Nu förstår man ju beteende och sådär, eftersom man har den kunskap man har idag då. Men det som var framförallt för mig då, det var ju hans upp- och nedgångar i humöret då. Det var ju liksom antingen, alltså var det bra så var det extremt bra. Det var liksom en sån halleluja-predikning, alltså det var så fantastiskt allting då. De stunderna han hade det, men ofta så var det ju att det var väldigt nere då. Då var det åt andra hållet, va? Det var så långt ner i avgrunden där. Och då är ju återigen är att när man är liten så förstår man ju inte detta, att man har ju ingenting att referera till. Så att det var väl det som var mest tydligt då, hans tecken då på det här med att vara narcissist då. Sen var han ju fruktansvärt elak, känslokall. Kunde gå perioder att inte prata med oss barn. Vi var ju tre syskon då, eller jag tre syskon då. Så att det var mycket sånt där att allt han gjorde, alltså det var liksom centrerat runt honom. Han la inte ner kanske så mycket tid eller bara en sån här sak. Min far har aldrig sagt att han älskar mig.
Och gjorde man någonting, jag var väldigt så här uppfinningsrik när jag var liten, och det kanske beror på just hans beteende då, va? Men det var ju aldrig att han sa, ja, men vad bra Lennart, hur duktig du är, eller några sådana saker, utan det var ju liksom bara så här nästan negativt istället då, va? Mm. Så att, ja. Man kan ju fatta att det påverkar verkligen ett barns uppväxt. Ja, det gör det ju verkligen. Och sagt, vi var ju tre syskon då. Jag var ju minstingen då. Det är mitt äldre bror då. Vi är 5 års skillnad då. När man är barn så är 5 år ganska stor skillnad. Och min syster då, det är 7 års skillnad där då. Så att, men... Alltså det var tufft. Och han var ju väldigt också så här att han utåt sett, då skulle han visa en otroligt bra sida. Och alla andras barn var ju alltid bättre också. Det var ju aldrig liksom att vi barn... Fast vi ställde upp, och jag vet det var, vi hade alltid arbetsdagar på lördagar, då skulle man jobba liksom. Så han utnyttjade oss också då, fick inte liksom, alltså han engagerade sig inte i skolan eller läxor eller sådana saker, utan det fick man ju köra på egen hand då. Och sagt, min mamma då som han fortfarande är gift med då, hon blir ju också påverkad av detta, så att hon blir ju medberoende. Och tog efter mycket av hans beteende också då. Och det gjorde hon kanske mycket bara för att undvika konflikter. Så att det är väl de största särdragna som var för mig då. Han kunde till exempel ställa upp mig och min bror i ett rum. Och så kunde han stå och hålla en predikning och tala om hur värdelösa vi var i. Jag vet inte, när man är liten så tycker man tidigare så otroligt långt av. Men det kan vara 20 minuter, en halvtimme, en timme. Och börjar man då liksom så här, somna till eller man känner sig trött då, så kan han bara lappa till den då. Liksom, man skulle vakna nu, du skulle lyssna här på mig och sådana saker då. Så att, ja. Vad tror du de här empatiska oförmågan kommer ifrån? För det känns som att de måste ha varit med om någonting i sin tur som har gjort att man liksom inte fungerar riktigt. Nej, och det är helt rätt där Linus, för att min far i sin tur då, när han växte upp, var ju väldigt karga förhållanden och sådär, väldigt känslokallt med hans pappa då. Då var ju, ja det blir min farmor då, när hon levde, hon dog ju också då, så att det var väldigt, han fick inte den här kärleken i sin tur om man säger så, men han var liten, det var jag förstått i alla fall. Och jag har ju träffat min farfar då när han levde liksom, och han var ju väldigt sådär, det här, man säger sådär, gamla skolan, vet det ska vara det här tuffa. Tuffa år, ja. Så att, ja, jag vet inte hur mycket mer jag kan säga där just det, eller det finns, alltså har ni några frågor där i chatten så är det bara att köra på. Eller om ni har frågor, men vi kan så. Ta lite bara runt omkring först, vi kan gå över till Antinark här, just hur kom du... Alltså, varför blev det här en grej för dig just med narcissism? För att du är dedikerad och en hel kanal liksom, där du tycker det är så viktigt. Ja, jag har ju insett med vuxen ålder att det har funnits narcissister nära en på olika sätt. Nu har inte jag växt upp med sådana föräldrar, utan mina föräldrar är normala. De har emotionella i båda två. Men jag hade... två relationer med narcissister, inte alls många år sedan. Och ja, vad ska man säga, när jag insåg, man kan ju inte ställa diagnos, det är ju bara psykologer kan göra, men när allting stämmer in. Och när jag insåg vad det var jag hade haft i mitt liv, så gick jag med i en stödgrupp och fick höra att jag förklarar bra. Och då startade jag sidan Instagram och sen startade jag YouTuben. Och anledningen att YouTuben lanseras var ju faktiskt för att ett av mina narcissistiska ex skrev. Men jag raderade det i medierna, jag tyckte det inte var värt att läsa. Och då tänkte jag, nej. De där jävlarna, ursäkta. De där jäklarna, kanske man ska säga. Ska inte få hålla på. Det räcker nu. För jag kom till insikten också hur mycket det är där ute. Hur många det är, och hur många en narcissist kan göra illa. Att en narcissist skördar ju massor med människor. För det är en enda person. Och det spelar hela familjen. Ja, och hur de påverkar sina barn. Och jag fick... Och det är ju också något som kom sen. Ju mer man lärde sig, eller ju mer jag lärde mig. Och ju mer jag började lägga mitt pussel, som jag kallar det. För som ofta säger till mina följare, det här pusslet man måste lägga. Så började jag förstå hur barnen användes, bland annat. Och det där är ju någonting som...
Så man ska inte göra illa barn. Det bara är så. Man ska inte illa någon. Men just barn, jag tycker det är jättejobbigt att prata om det. För att hur de använder barnen som... I det ena fallet var det hundtricket, utan tvekan. Hundtricket. Och det andra, hur den personen spelade sina barn emot varandra, emot exet. Och favoriserade. Det blev så uppenbart i efterhand. Och så tänkte jag på hur de då sen påverkar på jobbet, inom sina släkten och även partners. Och när jag insåg vilken jobbig väg, alltså man går igen den här vägen efter en relation med en narcissist. Alltså det går igenom helvetet och tillbaka emotionellt sen. Det är ingen som inte har varit där kan någonsin förstå hur tufft det är, hur ont det gör och hur vedervärdig väg det är egentligen. Och det ska man göra själv, samtidigt som narcissisten då struttar iväg som ingenting ungefär. För de bryr sig inte om att läka. Mm. De rättar er, de ursäktar och sådär. Och man sitter själv kvar och har blivit snuvad och lurad och ljugen för bedragen. Och så ska man gå den vägen och säga nej, fan heller. Fan, nu ska ordet ut. Nu ska det spridas information till det, på det sätt och i den mån jag kan. Jag var ju, och jag varken var eller är rädd för dem. Så varför inte? Varför inte starta en sida, en kanal? Någonting sånt. Och jag tycker det just, du har ju gjort sådana här spellistor. Och just när man kommer till det där narcissister och barn då, det har jag ju märkt på mitt ex, att de spelar ut sina egna barn. Så att det var så viktigt att få den informationen, för att det finns mycket så här videor som förklarar liksom hur fungerar en narcissist, men just det här med barnen, det är det viktigaste vi har. Och bara kunna förstå liksom att, aha, är det här så här det ligger till? Är det så de fungerar? Och det är väldigt viktig information tycker jag. Och jag skulle ju tycka att alla som är intresserade av det, gå in och kolla på Antinarks spellistor där, just det här narcissister och barn, för att som du säger, det påverkar ju allihopa i en familj. Mm. Så det sätter fruktansvärt djupa spår. Och ofta är det ju så också att barn som växt upp med de här sen går vidare i vuxenlivet och har relationer med narcissister, för de känner inte till någon. De är trygga i det otrygga. De bär med sig mycket de här känslorna av att vara värdelös, det inte betyder något, inte vara värd att bli älskade. En del barn, går beroende på vilket av narcissistens barn det är, kan ju i sin tur då ta efter, absolut, och själva bli narcissister. Men det är faktiskt väldigt vanligt att det blir väldigt det motsatta, att de blir empater, att de blir väldigt empatiska. Det behöver inte vara empater, för det är lite olika saker, men empatiska och drabbas hårt. Och det är som att de fortsätter att straffas för någonting som de inte ska straffas för. Det sätter, jag tycker det är jättejobbigt att prata om det här med barnet hemma, så jag gör det, men det är väldigt viktigt. Mm. Och hur känslorna, det är där, så jag ber om ursäkt om jag börjar böla här, så det är svårt. Hur barnen känner när de kommer hem till den här narcissisten och de vet inte om de ska säga hej eller inte, de vet inte om de ska säga bu eller bä. De vet inte om det är okej att ta den där kakan som någon annan sa att de fick ta för att narcissisten kanske blir förbannad. De vet inte om de vågar vara glada och hylla narcissisten eller om de ska hålla sig tysta. När de kommer hem och sätter pannen på dörrhandtaget, då vet de inte vad som väntar där hemma. De vet inte hur de ska hantera det. Barn blir väldigt snabba på att anpassa sig. De blir väldigt snabba på att känna in i luften att nu är det si och så. Men narcissister är experter på att även på det sättet luras. Så de kanske tror nu är det okej att vara glad. Men den narcissistiska föräldern är på ett pissigt humör och vill inte alls att de ska vara glada. De kommer hem och ser sina kompisar visa upp teckningar och grejer, sådana här lite som Lennart var inne på. De visar upp det här jag har gjort i skolan. Och de vet att deras kompisar får jättemycket beröm av sina föräldrar. Kommer de hem, om narcissisten har vittnen, det vill säga att andra föräldrar ser, ja men då hyllas barn. Ja men vad fint. Men så fort de kommer hem, då är det, hur kunde du visa mig den där skiten, ungefär. Då är det inte värt någonting. För att narcissisten fick komplex. För att barnet gjort någonting. Barnet ska inte tro sig vara något. Men det är precis det de ska tro. Nej, de ska inte tro att de är. De ska veta att de är. De ska veta att de är värda. Mm. De tar ifrån dem barndomen och känslorna de ska bygga upp under sin barndom. Och en av dem är just att de ska växa upp
och veta att de är värdefulla och duger precis som de är. De ska inte bara prestera. Det du tar upp där är det man själv då med egen erfarenhet, precis det du sa där, det känner man igen då så tydligt då. Och jag tänkte också att det är viktigt där också, för jag vet ju också exempel som i mitt fall då, som har pratat om erfarenhet här då, att exempel som min far då, han gjorde ju så, han ställde ju alltid barnen mot varandra då, givetvis. Så han har alltid en favorit. Och jag ser ju exempel på mina syskon, framförallt på den ena då, som i vuxen ålder då, han har ju tagit efter beteendet. Det här med då nazistiska dragen, om man säger så. Men han fortfarande söker kärlek, att fadern ska se honom. Han gör ju allt för fadern fortfarande. Och fadern fortfarande än idag då, som är så gammal, utnyttjar det då liksom. Så man ser hur djupt det kan sätta spår i människor. Det sätter fruktansvärt djupa spår. Mm. Och de söker, som du säger där, de söker en bekräftelse från föräldrarna som inte gav bekräftelsen. Så fortsätter de att söka den. Och det är en bekräftelse de aldrig kommer få. Nej. Aldrig. Tyvärr, ju mer, och det är ju som en narcissist överlag, att ju mer en person söker bekräftelse från dem eller söker någonting, så kommer de aldrig få det. De tar ifrån oss det vi vill ha och det vi behöver, särskilt en bekräftelse. Mm. Jag har en fråga som jag själv tycker är väldigt viktig. Jag tänkte höra mer. För om man vet då att den här narcissisten har grova brott på sig av sexuell natur med minderåriga. Tycker ni man ska, om man ser att narcissisten skaffar en ny relation, ska man liksom avslöja det här, eller vad ska man säga, varna den här nya kvinnan? Och jag har haft diskussioner och alla tycker nej, men han kanske har ändrat sig, han kanske har blivit bättre, och alltså han har ju suttit av sitt straff. Vad tänker ni om det? Jag tycker att man har ett moraliskt ansvar som människa. Mm. Jag tycker att man ska, precis som du sa där, varna, informera, för då har du gjort någonting i alla fall. Ja. Och är du narcissist och har så pass djupgående narcissiska drag, alltså du kommer aldrig ändra på dig. Du kommer leva med det resten av ditt liv. Och det är också en viktig sak att förstå där, för det är ofta de då som är drabbade eller offer, de ska uttrycka sig, fel ord, jag vet inte något, men nu säger jag det i alla fall. Det är ju det de lever på, hoppet. Man tror att ja, det kommer att ordna sig. Han kommer ändra sig, hon kommer ändra sig. Men det är inte så. De kommer vara så i hela livet. Sen kan det vara lite så här upp och ner. Va? Men att det är ändå så. De kommer aldrig bli botade, om man säger så. Nej, precis. Så är det. De kommer inte ändra sig. Och när det kommer till den typen av brott, då handlar det om att skydda, om vi säger barn då, då handlar det om att skydda barnen. Sen brukar man överlag säga att ja, det är ingen idé att varna nästa person, för narcissisten har ju redan hunnit smutskasta och lägga fram att exet är knäpp i huvudet och så vidare. Så är det ju. Alltså de brukar, där ligger alltid exet ett steg efter. När de får reda på att det kommer in en ny person, så är det redan för sent. Då är den personen redan förberedd på mitt ex är knäpp i huvudet, anklaga mig för det här och det här och det här. Men är det så som nämner underåriga, tänker jag på barn. Då tycker jag att då finns det, man ska varna. Man ska varna, man kan göra något ny. Man säger att det här nekas till, men om du har barn. För det som händer, att visst, den personen kommer kanske fortfarande tro på narcissisten, men du sår ett frö. Det kanske finns den där lilla extra vaksamheten. För varje person med emotionell empati, vad är det viktigaste för dem om de har barn? Barnen. Det är det man skyddar instinktivt. Så du sår ett frö. Kanske inte lämnar barnet ensam med narcissisten på samma sätt som en person skulle ha gjort annars. Mm. Så tänker jag. Men sen finns det ju alltid undantag. Men när det kommer till barn, jag vet inte. Då ska det hade gått 15 år, det var därför jag blev så osäker. Men så fick jag höra att de hade gått isär. Och då tog jag kontakt och visade de här papprena. Och då sa hon, det här hade jag behövt för länge sedan. Och då fick jag skitdåligt samvete. Att jag inte hade följt min magkänsla liksom. Och redan från början liksom sagt som det var. Du ska inte ha dåligt samvete. Du ska inte ha det, för att du kan inte ändra på det som var.
för det första. Nej, och jag tänkte det har gått så lång tid, det har gått 15 år, kanske någonting har förändrats och blivit bättre, men tydligen så hade det inte det. Men därför sådana kanaler och sådana här program så viktiga. Mm. Men ja, precis. Du ska inte må dåligt, för du, det du inte visste, det kan du inte göra någonting åt. Eller det du inte vet, det kan man inte göra. Det man inte vet, man har ingen skada av sig, men det finns en mot, man vänder på det. Det man inte visste, kan man inte göra någonting åt. Nej. Så det ska, du ska inte känna dig jagad av det idag. Hur gör vi det positivt nu då? Ja. Ja, nu får vi, nu får vi vända det här. Ni får ge lite pepp nu till folk. Ja, nej, men det är som jag säger, man kan inte ändra. Men, och det är ju många tyvärr så är det som kan fast i de här relationerna utan att veta att man är narcissist. Och ofta kommer insikten efteråt. Men en del ser, börjar ju, det är någonting som är fel, de här tankarna. Börja googla lite eller få höra, och det här med att information sprids, kanske få höra på någon på jobbet eller någon släkting, någon vän att men du kanske borde googla det här med narcissister. Typ. Mm. Och då kommer de ur, kanske de kommer ur de här relationerna. Jag har fått höra om flera just som har lämnat. För att de fick lära sig att den här kunskapen att det var det som inte stämde. Nu förstår jag. Men för många år sedan också, fanns jag inte. Nej, jag tänker också att det är bra då som du sa här också, och det är jättebra Linus att du tar tag i detta. Det, du har ju stor kanal, det sprids mer och mer. Det är fler och fler som gör sådana här avsnitt, alltså kunskapen, informationen kommer ut. Jag önskar ju på ett sätt att jag hade haft den här informationen då för kanske bara för 30 år sedan om man säger så. Men då tänker jag så här, för du sa att vi ska peppa och vara lite positiv här också. Man kan ju vända på det också då, att nu har jag gått igenom det här då. Jag är 50 år gammal då liksom, så det har ju haft detta sedan jag föddes då. Inte riktigt 50 år nu, men vi förstår vad jag kommer till. Men jag vänder det som positivt. Jag har lärt mig otroligt mycket. Och jag och min tur delade med mig av min kunskap. Och så. Så att, istället för att jag går och tycker att shit, jag har sabbat mitt liv här. Det har jag ju inte. Utan nu har jag ju en mening att jag ska sprida den här kunskapen. Så jag kommer till att de där ute då som kanske har då varit i sån här relation med en narcissist och kommit ur det. Vänd på det, ser det positivt. Nej, men nu har jag chansen här, att nu har jag otroligt mycket kunskap och erfarenhet som jag kan dela med mig till andra, så gör att det här sprids mer och mer. Och ju mer det sprids, desto mer upplysta blir vi ju. Så enkelt är det ju. Mm. Ja, men så är det ju. Och så känner väl jag också att i och med kanalen och sidan så känns det för mig personligen som att då var inte min erfarenhet bortkastade. Och att kunna hjälpa andra, även om jag är väldigt ledsen för det folk har varit med, så är jag glad att det finns hjälp på något sätt. Att det finns information, det tycker jag är positivt. Att öka kanaler, öka sidor, artiklar i media överlag tycker jag är väldigt positivt. Idag, om man ska då egna erfarenheter, idag har jag mycket lättare att sätta gränser. Idag är jag är ganska rak. Rak på sak. Rak och ärlig. Och jag är inte rädd för att säga vad jag tyckte. Och det var jag inte då heller. Det var jag inte. Det var väl det narcissisterna tyckte var lite jobbigt. Att jag sa ju rakt ut. Men jag vet inte riktigt hur jag ska sätta ord på det. På ett sätt känner jag en annan inre styrka idag. Än vad jag gjorde för 5 år sedan. Mm. Idag, jag tar inte skit. Jag gjorde inte det med sista narcissisten heller. Men det var på ett annat sätt. Jag vet inte riktigt hur jag ska förklara. Men jag ser det som väldigt positivt. Att jag är fortfarande den jag var. Jag är fortfarande lite sprudlande glad ibland då, så där. Den där person som alltid kan hoppa upp och dansa någonstans på bordet utan problem. Men det finns en annan självsäkerhet. Och det ser jag som positivt för mig. Och det gäller nog för varje person som ser och lyssnar på det här. Att de ska hitta vad som blir positivt för dem. Vad blir så här, sen är det så här, man hade ju klarat sig väldigt bra i livet utan de här erfarenheterna, absolut. Men det finns någonting. Man lär sig någonting om sig själv också. Och sen är alltid, kunskap är alltid bra. Oavsett hur man får in den egentligen. Så kan man vända det till något positivt för sig själv eller för andra. Mm. Tänker jag. Vad har ni för tips då? Vad har ni för tips till människor som har förstått att jag har faktiskt en relation. Det kan ju vara en anhörig eller en kärleksrelation. Och förstått att det här funkar inte. Vad har ni för tips för dem för att liksom ta steget? Och göra någonting åt det. För det har vi också pratat om förut. Att
de här människorna, de har sån grandios självbild, så de skulle aldrig erkänna att de har problem och söka hjälp för det. Utan det är deras största hinder, det är sin egna självbild. Har ni några tips till de här som har förstått att jag mår inte bra av det här? Vad ska jag göra? Hur tar jag steget? De kanske har 3 barn. De kanske har insett det att vi har varit gifta i 15 år liksom. Och han har lurat mig totalt. Jag vet inte om jag ska börja. Ja, kör du. Är det barn med i bilden så är det viktigast att se till barn. Sen vet ju statistiskt att det farligaste är just att lämna en sån här förövare. Och det gäller även om förövaren är en kvinna. Om narcissisten är en kvinna. För de är inte att leka med. De är fruktansvärt farliga. De också. Det är att se till att skydda barnen. Förbereda. Förbereda sig av. Det är av. Och medan den här personen som då funderar på att lämna. Förbereda. Och förbereda sig kan vara just att. Till exempel. Har de någonting i hemmet de värnar mycket om. Försök få ut det ur hemmet utan narcissisten. Få reda på det här. Förvara hos någon de kan lita på, prata med folk. Det är viktigt att börja prata. För det som är typiskt är att folk säger inte vad som händer i hemmet. De skäms. Det ska de inte skämmas för att det är alltid förövarens fel. Förövaren gör ett val. De har inte gjort ett val att bli misshandlade. Det är förövaren som gör ett val. Så förövaren bär skulden och skammen. Men därför kan det vara fruktansvärt farligt att lämna. Jag gjorde något klipp där jag hade faktiskt baserat på ett samtal jag hade med en polis som jobbar mycket med de här frågorna. Och just om det är så att polisen tillkallas till hemmet, att göra en polisanmälan just då just där. Men många vågar inte för att de är rädda, vilket jag förstår. Det är självklart att man förstår det. Men att börja prata med folk. Börja öppna dörrar, till exempel kontakta kvinnojourer, mansjourer. Försöka förbereda ett boende. Försöka lägga undan pengar om möjligt. Försöka bygga upp ett litet förråd med det där de behöver. Det kan vara från tandborste till vad som helst egentligen. Och långsamt men säkert. Och säga att nu kan jag gå utan att se mig om. Då. Och då kan det vara. Jag brukar säga så här. I en vanlig relation. Där två personer har emotionell empati. Det är klart man sitter så här och pratar. Alltså det är en kommunikation på något. Men med narcissist går det inte det. Och då kan det kanske. Det jag ska känna. Jag känner mig feg. Det är inte fegt att bara gå och skicka ett sms. Jag har lämnat. Jag vill aldrig att du hör av mig. Jag vill inte att du hör av dig någon mer eller något liknande. Det skulle jag ju aldrig säga till någon annan. Men det kommer till narcissister. De här kan vara väldigt farliga. Väldigt farliga. Och att man just förbereder sig. Det ska inte finnas en anledning att gå tillbaka till henne. Särskilt om det är barn med bilden. Och då är det bra att kanske kontakta jurister. Och jag vet att många av de som sitter i de här relationerna har fruktansvärt dålig ekonomi. För de är utsatt för mycket ekonomisk misshandel. Det finns, man kan googla på jurister som har enstaka en timme samtal, ett samtal gratis och sådana saker. Nappa på det, ta sånt. Få en vägledning åtminstone vad det som gäller enligt lagen. Och sen när de har gått, ska de inte gå tillbaka. Och det är lättare sagt än gjort eftersom de är traumabundna. Narcissister kommer börja använda barnen emot dem. Narcissister kommer försöka vända barnen emot dem. Spela ut dem, ljuga, gapa och skrika, terrorisera, stalka, allt det här. Om de är beredda på det här, läser på så mycket de kan om narcissister, är beredda på att det här kan komma och hända. Och som ni säkert kanske har sett och hört att jag brukar prata med H.E. Tudor. Jag tycker inte han är någon höjdare egentligen, han är en narcissistisk psykopat. Men hans indelning, det läser narcissist midrange och så vidare och så vidare. Kan man lista ut ungefär vad det är man har haft eller har i sitt liv, har de mycket vunnit på det. Då kan de förutse ganska mycket om vad som kommer ske och vad den narcissisten är kapabel till. Och så kan de skydda sig på det sättet. Skriva dagbok, skriva kalender, allting. Torsdag, Pelle Jöns skrek, eller om man vet. Fredag, Pelle Jöns hotade. Att de har det här, samlar bevis. Många bäckar små är det som gäller när det kommer till narcissister. Vi ska kunna se en röd tråd genom att det här var inte första gången. Det här var inte andra gången när den här personen hotade och så vidare. Så när de går så behöver de inte gå tillbaka av praktiska skäl. De vet vad som händer. För går de tillbaka, det som händer är att narcissisten kommer ge dem ett rent helvete. Om de hade ett helvete innan kommer det här fördubbla. Och för barnen, det här är många som inte vill höra. Men för barnen är det bäst att gå.
För då har de en frizon hos den föräldern som har gått. De får se hur en relation ska se ut med tiden. De ska ta sin tid faktiskt vara ensamma länge. Visst de har läkt, annars är risken så att de går in i en framtid som narcissistisk. Barnen får en frizon. Narcissister kommer spela barnen emot dem. Ja, men det gör de i alla fall. De kör med det ändå. De utsätter sina barn för psykisk misshandel, emotionell misshandel, fysisk misshandel ibland, sexuell misshandel också ibland. Men samla bevis är nog bland det viktigaste. Och förberedelserna. Och sen tro på sig själva. De måste tro. De säger, men jag orkar inte. De orkar vara den här relationen. Narcissisten valde dem för de har en otrolig inre styrka. Och ta sig ur, ja helvetet vänta, att lämna sin relation, det går inte att beskriva mord. Som sagt, nu narcissisten kommer lägga in en högre växel på många sätt också. Men man ska inte bli rädd för det. Och jag förstår, och det är lätt för mig att säga, men jag förstår rädslan. Jag gör det. Men de kommer göra all den här typen av misshandel även om de stannar. Det här är en situation där för att det är så svårt för andra att förstå. Det går inte. Jag tror det går. Men barnen får en frizon. Och de måste täcka sina ryggar hela tiden, hela tiden. Hela tiden. Om jag gör si, hur gör narcissisten då? Om jag gör det, hur gör narcissisten då? Jag måste låta mina barn gå till narcissisten. Fota av allting som ska vara med. Fota kläder. När de kommer tillbaka trasiga kläder. När de säger, du skickar med barnen trasiga kläder. Då har jag det som ett exempel. Så nej, nej, jag tog en bild här, du ser datum tid. Då har de täckt sina ryggar. Det är ett exempel på hur man kan täcka sina ryggar. Att de hittar stöd. De måste ha stöd av någon. Kvinnojourer, finns det inte så mycket mänsjourer, men det finns. Alltid bra. Att de hittar en person eller personer som har erfarenhet och kunskaper är viktigt. Och just, jag tror av allt för att kunna ta det steget är att de måste bestämma sig. De måste ta ett beslut. Inte vänta på förbättring, inte vänta på ett avslut, för de kommer aldrig få ett avslut. Narcissisten kommer aldrig ge dem ett avslut, för då stänger de ju dörren till den personen. De vill fortsätta kunna misshandla. De vill fortsätta komma åt den personen. Ingen får leva ett eget liv som har varit en narcissistens grepp. De ska tro på sig själva, för de har styrkan. De har det där inom sig. Och hur vet jag det? Därför annars skulle de inte titta på ett sånt här klipp. Är de redan på gång? Är de redan på väg? Mm. Jag tänkte lägga in där också. Det är också så att när du börjar förbereda dig, precis som du säger här, du är helt rätt där, Antinork, med allting du säger, så att det inte det. Utan jag bara lägga till grejer att när du förbereder dig då, för att då stärker du dig själv lite grann också. Då känner du att nu är jag på gång här. Mm. Och då blir det lite självförtroende, och det är också bara genom att ta de här stegen och förbereda sig. Mm. Och sen vill jag bara lägga till rent praktiska saker också, att kopiera kontrakt, alltså allt pappersmässigt. Mm. Så att du har i alla fall en kopia på sånt som ni har gemensamt och sånt där, för det kan ha en stor betydelse sen. Mm. Längre fram då, det blir någon form av tvist och sådär. Och ja, det ja, det är också så här, man kan tänka att ja, men det kan vi ta sen, men nej, men gör det. Så att annars så, det du säger där beskriver det jättebra, Antinork. Ja, tack. Mm. Men det är sant det du säger, att det är just att ta kopia på alla så avtal, allting. Även bankutdrag om de kommer åt det. När de flyttar också. Har narcissisten haft tillgång till deras telefon, byt telefon. Har de en iPhone, byt Android och så vidare. För är en mer avancerad narcissist har de med stor sannolikhet installerat ett spionprogram. Mm. Och då kan de inte heller bara föra över informationen som man gör. När man köpte en ny telefon bara liksom med motorhand. Plopp, plopp, så har det förts över. Det går inte för att föra med över spionprogrammet. Byter lösenord på allting är också viktigt, för annars kommer narcissisten fortsätta att hålla koll. Läkare, och framförallt om det är barn inblandat, så är det bra att ha minsta blåmärke. Gå till läkaren, får det dokumenterat. Gå till läkaren, allt. Sen kan jag lägga till där också med skolan då, om man har barn som går i skolan, ta kontakt med läraren och förklara läget där, för då får du lite mer, för de i sin tur är skyldiga eventuellt att kontakta socialtjänsten, och på så sätt kan du få ett alltså en snabbspår och få hjälp snabbare. Alltså det gäller att få med sig myndigheterna på sin sida lite grann också, om man nu har ja, barn i skolan eller på dagis, förskola heter det för tiden, va? Mm, jag får inte säga dagis längre, va? Ja, jag brukar säga det ändå, men det heter förskola, men det sitter ja, kvar. Förskola, okay, ja, det är bra, jag ska komma ihåg det. Ordet dagis sitter kvar. Det gör det.
Och det funderar jag på, det här med spionprogram och sånt. För det, jag vet, tjejen sex där, han höll på och på något sätt spegla hennes telefon. Så han lämnar in till SOS grejer som vi har skrivit med varandra som inte han har med att göra. Liksom. Mm. Får man lov att göra så? Är det lagligt? Jag tror inte det. Jag är inte så bra på lagarna egentligen. Men det är ju, lagligt är det ju inte, men det är ju det, då skulle du bevisa det i så fall. Det är ju... Ja. Så den, med stor sannolikhet så var det väl någonting där. Då, och då är det... Jag är inte så där jättebra... Jag är inte uttäckning, jag är totalt ointresserad av teknik. Totalt. Och det borde man väl vara bättre på. Men det jag har förstått är att om du har en iPhone till exempel, du får jättegärna rätta mig, då ska man kanske välja en Android. Och så kan man inte bara föra över allting, för då får man ju med sig det. Och just att det heter spionprogram, man kan inte bara gå till någon teknisk kund. Eller ibland kan man få hjälp av, ja men ni vet, vanliga butiker som säljer telefoner. För de hittar det inte. Därav namnet spionprogram. Men det skickar just kopior på sms, kopior på chatt, kopior på allt möjligt. Och där, sen kan det vara typ om vi säger då Messenger eller någonting. Om han hade hennes lösenord, ja men då kan ju han bara logga in och gå in och kolla egentligen. Mm. Sen borde hon ju få en sån här notifiering, förlåt, att någon har loggat in. Men det är väl inte säkert. Jag tror att man kan göra en inställning eller en avisering. Hon bytte telefon, hon bytte kort, hon bytte Google-konto, alltihop så här. Mm. Och jag blir så full i skratt att någon orkar sitta och lägga sin tid på och stalka folk. De har så meningslöst liv alltså, så att de måste sitta och stalka folk för att deras egna liv, det är så tomt på innehåll liksom, så att tänk hur mycket tid fascinerad. Tänk hur mycket tid de lägger ner sina liv att följa andra när de hade kunnat göra bättre med den tiden. Men de vill behålla kontrollen, de känner att de fortfarande är delaktiga. Sen kommer den avundsjuka, svartsjuka, hon träffar dig, herregud, hon ska fortfarande vara hans. Oh, herregud, men hur många han har haft, det är skitsamma va? Ja, precis. Men hon ska förlåta. Hon får inte gå vidare. Hon får inte bli lycklig. Hon får inte... För saken den också, att hon då träffar dig. Då vet han. Nu får ju hon veta vad kärlek är va? Hur det ska stöttas. Hur man är i en relation. Och det vet innebär en sak till. Han framstår ju som dålig. Ännu sämre i hennes ögon. För då får hon säga, han kanske inte alls var så himla bra. Och då kommer hans anseende in i bilden och det blir helt trashat. Och problemet många gånger, så jag tror att problemet ligger i att man tror inte att människor kan vara så onda. Så att man liksom lurar sig själv till att nej, men man kan inte vara så elak och så uträknad och så ond. För att det går emot ens liksom värderingar. Man kan liksom inte tänka så långt, så att man håller på och dribblar med sig själv åren igenom att nej men det kan inte stämma, man kan inte vara så ond. Men det är ju det de är. Ja, precis. Och det är det de rider på och lever på. Så man måste erkänna det någon gång. Sen är det ju också då med det att de har ju den positiva sidan när de verkligen, alltså de är fantastiska, så de drar ju in det i nätet då. Så det är ju det också, så då har man ju det i bakhuvudet sen. Men, alltså man blir så här, men den... Jo, det var ju så fantastiskt då, så att man sitter och väntar på att det kommer tillbaka. Och så kan den här narcissisten köra med det, att det är en down-period att ta med, och då börjar jag märka det på dig då. Och då blir den fantastisk igen, du lockar in dig, och så håller den på så. Mm. Så egentligen vet de vad du vill ha? De vet. De vet mer än vad man kanske vill erkänna för sig själv att de vet. Det är lättare sen de vet inte och förstår inte. Att, de vet ju skillnaden mellan rätt och fel. För att om de inte visste vad som är skillnaden mellan rätt och fel, skulle de inte anstränga sig så himla mycket och ljuga och dölja det. Och komma undan. Och bli så förbannade när de blir avslöjade. För att de vet att det var fel. Mm. Om de tyckte att det var helt okej, då skulle de ju gå med stora plakat. Det är helt okej att jag bedrog eller ljög eller lurade eller vad det nu kan vara. Men det gör de inte. De gör inga PR-plakat bakom flygplan. Liksom. De vill inte att de ska veta. Så det är farligt att offentliggöra dem, det kan det vara, absolut. Ja, då får man ju möta deras raseri. Och den är inte nådig. Det är raseriet. Där kall, varm behandling, ja det är ju för att dra in och ut, öka traumabandet. De här små brösmulorna, att ja men stanna med mig, så lovar jag att jag ska gå i terapi, jag ska bli den bästa, bla bla bla. Det är bara brösmulor som man ska stanna. Och
många mår ju dåligt av att de har stannat och att de drog sig, att de hovrades tillbaka. Det ska man inte heller ha, för att de här narcissister är ju så otroligt duktiga på att få att låta äkta, kännas äkta i luften så att säga, verka äkta. Och en person med emotionell empati som bryr sig om en annan, och det egentligen spelar ingen roll vilken typ av relation, de vill ju tro det bästa, de vill tro att det är sant, för som du sa, man tror inte att det är sant att en annan människa kan vara så fruktansvärt elak. Man vill inte att det ska vara sant, för det är sånt som händer på film, det är de där psykopaterna i Hollywoodfilmer. Det händer där ute hela tiden. Människor är inte, alla människor är inte gulliga, om man säger så. Och de vet det här varmt, de vet kanske inte rent medvetet att om jag tar på honom eller henne så frigörs det massa oxytocin och då binds de till mig. Men instinktivt är de ju där och pillar och tar. Det kan vara en liten beröring. För hud mot hud blir oxytocin. Och sen kommer även, tror att du är, kallvarm behandling. Och vad händer i kroppen? Kroppen hamnar i flyktbeteende, dras in. Flyktbeteende, dras in. Och man vill ha tillbaka den där fina personen man trodde att de var. Och efteråt romantiserar man gärna minnet och stannar kvar i sin bubbla om att den här personen var ju så himla gullig. Det var en själsfrände, det kunde vara bästa vännen, bästa kollegan, bästa partnern, vem du nu än är i relationsmässigt. Men det är inte den de är. För under den tiden så speglade de den, alltså den utsatta. När de tittade den utsatta ögonen och säger, men de såg så kärligt när de tittade i mina ögon. De såg sina egna ögon i narcissistens ögon. Men sen efter reaktionen så tänkte man tillbaka på det här. Jag har själv suttit där och också tänkt, men det kan inte vara sant. Om någonting som kändes så äkta är fel, hur vet man då när det faktiskt är äkta? Mm. Ja, därför att då är beteendet genomgående. Det kommer inte efter 3 månader, smack, när allting börjar bli skit, ursäkta uttrycket. Men 3 månader, varför säger jag 3 månader? För att det kan ofta, där är en liten jul, men sen kan det vara 6 månader, kan vara ett halvår. En dold narcissist kan upprätthålla den här masken till och med flera år, i värsta fall. Och de är de värsta, för att det tar längre tid innan man märker. Men annars är det väldigt vanligt just med plus minus 3 månader. Äldre de blir, ju snabbare går det, ju snabbare faller masken. Men där måste man nog lära sig sätta gränser. Det finns ju, man kan testa lite och så. Säga nej och sånt och se på reaktioner. För alla de reaktioner de ger i början, de visar svartsjuk och kontrollbehov i början. Ja, vad gör de inte då efter ett år? Och säger, du får inte gå ut klädd så där, du får inte, vem var det? Jaha, vem tror den där? Ja, hur blir det inte det? Jag tror det blir så här, du går inte ut. Det där är en skit och du, det blir mycket mer. Allt sånt här ökar. Och jag tror att det är så man måste lära sig den vägen. Att våga lita på någon. Men så är det en person som har haft förhållande med en narcissist. Jag vågar påstå att majoriteten har kanske svårt att lita på människor igen till 100%. De som klarar det, fantastiskt. Jag tycker det är så tvärtom bara mot hur det är egentligen livet som det känns. Alltså man blir mer och mer ödmjuk ju äldre man blir på något sätt. Och inser att man är rätt liten. Mm. Men du brukar säga det att de här blir bara värre och värre med åra. Ja, de kan lära sig. Alltså, de försöker med samma lögner när de är runt. Om vi säger som jag 46 då. Om de kör med samma lögn när de var 26. Men det funkar ju inte, va? För livet har ju tickat på. Det har hänt massa grejer. Men sen är det att de blir ju, vad ska man säga, de förfinar sina metoder. Så de, ja, visst ändrar de sig till det sämre. Och de blir duktigare på att läsa av. Så misshandeln kanske inte blir så, vad ska man säga, det blir inte direkt på samma sätt kanske. Men den blir desto grövre, för det blir lite mer nålstickande. Alternativt, beroende på vilken typ av narcissist vi pratar om, kan det bli verkligen fysiskt mycket grövre, mycket snabbare. Masken faller snabbare. För nu ska det gå fort. Va? De vet att tiden rinner ut. Och narcissister är väldigt rädda för att åldras. De är... Det är många rädda för att dö, men nu pratar vi alltså att vi tar det till en nivå högre. Med livrädda. De vet ju, de har inte kontroll på det. Och tänk om ingen kommer och sörjer. Tänk vad som händer. Och med det sagt är det många som tror att de inte begår självmord, men det gör de. När de har nått botten och inser att alla broar är brända. Det finns ingen återvändo. Och du har gjort ett avsnitt
Det är nog det som har liksom satt sig djupast i mig. Narcissister och karma. Och det kändes så skönt på något sätt att veta det, att de kommer ligga där liksom. Ingen kommer bry sig om dem, för de har ju förstört alla relationer. Och då känner jag, vad elak jag är som sitter och önskar att narcissisten ligger där och förtvinar i sin ensamhet. Men det är ju egentligen verkligheten. Det är verkligheten, och det är många som känner just så där. Jag har väl också känt för någon, men jag måste säga att i min fall tänkte jag att jag vet vad de här personerna har gjort. Och det är så här, man måste förlåta, man måste inte förlåta faktiskt. Det är väldigt individuellt. Mm. Man ska göra det som man själv mår bra av. Mm. Och jag tycker inte det är så elakt faktiskt. Om man tänker på allt de gör, särskilt vad de gör mot sina barn. De får ju det de bäddar för själva. Som man bäddar får man ligga. Och de bäddar en tom säng så får de en tom säng. Och där är det många som försvarar att de stannar kvar hos narcissisten för barnens skull. Det är ju verkligen det värsta man kan göra mot ett barn. Det är att stanna kvar hos en sån kall, iskall, empatilös skit. Mm. Ja, men så är det. Det är det man ska försöka gå. Sen förstår jag att det är så svårt. Det gör jag. Men för barnens skull så... Och det vet jag när jag hade den här telefonintervjun, när man ska kalla, jag vet inte vad jag ska kalla det för, samtal med den här polisen som jobbar mycket med den här frågan. Helt fantastisk kvinna. Hon frågade mig, vad ska man göra när man är i en sån relation? Gå. Ja. Och det är som sagt, det är så lätt att säga när man inte är där själv. Mm. Men då ger man barnen, man visar dem att det beteendet narcissisten är när så inte är okej. Okay. Det är inte så det ska vara i en relation på något sätt, oavsett typ av relation. Man ger dem en fristad. Många känner att om jag går kan jag inte, har jag ingen kontroll på vad som händer hemma hos narcissisten. Jag kan inte skydda mitt barn hemma hos narcissisten. Nej, jag kan dokumentera efterhand, ja, men narcissisten, det finns ju det alternativet att narcissisten kan komma att behandla barn hyfsat ändå, för att få barnen på sin sida. Det, men samtidigt smutskas det på den andra föräldern, såklart. För de vill ju ha när barnen på sin sida. Att de gör illa barnen. Ja, det kommer de göra på olika sätt. Men då kommer de ju göra även om de bor kvar. Det som är skillnaden är att barnen då får se hur den här narcissisten behandlar den andra föräldern. Och det gör ont i barn. Barn skyddar sina föräldrar. Barn är båda föräldrarna lojala. Det är det som är så fruktansvärt där. Men ett barn vill bara se sina föräldrar lyckliga. Är det en skilsmässa mellan två personer som har emotionell empati, så har barnen lite mini-mission liksom, sådär. Försöka få ihop föräldrarna igen. Så är det ju. Men barn är, alltså man ska inte underskatta dem. Barn är oerhört intelligenta och smarta, och de känner i luften. Om de ser som sagt den här narcissisten behandlar den andra föräldern väldigt illa, de kommer försöka skydda den föräldern emotionellt sett, fysiskt, psykiskt. Barn kan komma att ljuga, och det gör de även när de separerar från narcissisten. De kanske inte berättar allt, för att de vill inte göra den andra föräldern rädd, ledsen. De vill skydda den föräldern. Och det är det som är så himla hemskt med allt det här. Alltså, barnen tar på sig. Och det jag tror att det, eller jag tror, det jag vet att det är väldigt viktigt. Den förälder som har emotionell empati tar ifrån barnet det ansvaret. Det vill säga, sätter sig och pratar med barnet. Jag ska ta hand om dig. Kom till mig om det är någonting. Jag vill inte känna att du ska hjälpa mamma eller pappa eller skydda. Du ska tänka på vad som får dig att må bra. Kan jag hjälpa dig så gör jag det. Om de säger med mamma eller pappa, vad ska jag säga? Jag vill inte ha det där och där, för att föräldrarna har dålig ekonomi, säger vi, efter en sån här relation. Och då ska man säga, men det där ska jag tänka på. Du kan alltid be om det, så får vi se om det blir så. För då tar de också bort barnet, ansvar från barnet. Att inte behöva tänka på sånt. Och det gäller allt inom hemmet. Barn ska få vara barn. De ska lära sig ta ansvar, självklart. De ska lära sig skillnad mellan rätt och fel. Och det är jättebra att de får lära sig att man kanske inte behöver köpa det där dyraste om det finns något som är lika bra och billigare. Sådana saker. Men man ska ta ifrån dem det att de känner att de måste försvara, skydda den ena föräldern mot den andra.
Och man ska inte gå på, man ska inte pressa dem. Så att säga, de får komma. Till exempel med sig, lilla Pelle Jönsson. Du får komma till mig och prata med mig om vad du vill, när du vill, när du orkar och vill. Och jag ska försöka svara så gott jag kan. Har du några frågor, fråga mig istället för att gå omkring och fundera för mycket. För då kanske du bara mår dåligt. Mm. Och sen får man anpassa hur man förklarar beroende på barnets ålder, hur de mår. Man ska inte glömma bort att de här barnen kommer ifrån. Det kan ha varit en narcissist som aldrig slog eller någonting. Det har varit psykiskt. Då kan barnen kanske inte ha märkt så mycket. Men det är fortfarande en skilsmässa. Det är fortfarande en dysfunktionell relation. De har inte haft någon kontroll var. Och många gånger även mellan två som har emotionell empati glöms barnen lite bort. Det är viktigt att de får prata, att de får komma till tal så att de kanske går och pratar med någon annan. Och då ska inte den föräldern må dåligt att mitt barn vill gå och prata med en främling, psykolog eller terapeut. Det kan vara så att barnet vill inte belasta sin förälder. Och då visar föräldern sitt barn förtroende genom att säga att det är okej att du går och pratar med terapeuten, psykologen, präst eller vem det nu än kan vara. Någon barnet har förtroende för, men att de får komma till tals. För barn förstår mer än vad vi ibland vill att de ska förstå. Så är det ju. Mm. Man vill man inte att de ska förstå så mycket, men det gör de. Och barnen är det vackraste, finaste vi har. Det är vår framtid, det är deras framtid, det är planetens framtid. Vi har en kommentar här. I förra programmet tipsade jag om podden Älskade psykopat, där man får höra om dokumentära berättelser om hur det är att leva med en narcissist eller psykopat. Och jag tycker den här är fantastisk, den här podden. Och jag skulle vilja fråga er, varför är det så läkande att liksom ta del av såna här hemska livsupplevelser som folk berättar? På något sätt så blir det läkande, jag vet inte. Det är, fast de har haft sådana livsöden alltså. Men det är det att du känner igen dig, alltså du känner igen vissa saker. Det är det som gör att du får du bekräftelse på att det du själv har upplevt. Mm. Då blir det faktiskt en form av läkande. Mm. Tänker jag. Du är inte själv. Du är inte ensam. Det var inte det du var fel på. Det är fler som har drabbats. Alltså stämmer inte det narcissist och psykopaten sa att den utsatta var knäpp i huvudet? För att det var faktiskt narcissisten som var knäpp i huvudet. Mm. För det är det, de projicerar på andra det de själva. De kan säga, den, du är psykopat! Ja, varför? Därför att de själva kanske är det. Mm. Och då är det läkande att höra att man inte är själv. Absolut. Nej. Och den podden är riktigt bra. Jag har inte hört, lyssnat på alla avsnitt, men jag har lyssnat på några riktigt bra. Jag hinner så oftast inte med att lyssna på så mycket som jag skulle vilja. Väldigt bra. Jag vet att det finns många böcker också som har getts ut och det är också helt fantastiskt bra. Och de finns ju på olika sådana här talbokssidor och inte alla kanske, men många. Ja, jag lyssnade på det var han anställde en tjej. Hon lyckades liksom göra alla ovänner på ett helt företag. Till och med han och hans pappa blev ovänner, lyckades hon på något sätt triangulera så att alla blev fiender med varandra i ett företag. Så man fattar att, tänk vilken skada de här, vilka mästermanipulatörer det här är. Det är inga dumhuvuden direkt. Utan tänk om de hade använt sin kreativitet till att uträtta stordåd i världen. Ja. Liksom positiva saker. Ja. Kanske hade vi haft fred på jorden istället. Ja. Ja, verkligen. Ja, det är märkligt alltså. Ja. Nej, men det, jag tänker om de skulle lägga ner all den energin på någon annan. Mm. Det skulle vara helt fantastiskt. Men de lägger ner, det som du sa förut, att ju så mycket tid de lägger ner på stalking och trakasserier, att de orkar. För att de har ju inga egna liv, alltså andras liv är deras dokusåpa. Liksom. Ja. Man blir nästan ledsen när man tänker på det. Har de så tråkigt så att de måste sitta och liksom uggla på någon annan och försöka få insyn i någons liv som de inte har tillgång till längre. De är så desperata. Ja, desperata på att hålla kvar folk. De är rädda. Alltså de har inte problem att en relation tar slut. Men det är de som ska ha kontrollen. Och sen om den andra fortsätter att leva. Det är som en gud. Kunde de fortsätta leva utan mig? Men herregud. Ja, alltså de är ju inte centrum av universum. Nej. Vilket jag sa till ett ex också. Han är arg. Men det var ju sant. Han var inte centrum av universum. Nej. Så, det är väl ingen. Nej, men så är det ju.
Men jag tycker att det är bra att det är massa böcker som skrivs och det är poddar och det är kanaler. Jag tycker det är bra. Jag tycker det är samarbetet mellan som nu det här, det jag tycker det är jättebra. Det behövs. För det signalerar också till de som har varit utsatta att det går faktiskt att samarbeta. Det går att dela på informationsflödet. Att det finns människor som är vänligt sinnade, typ, antar jag. Ja, jag tänker också att det är viktigt där att, precis som du säger också, att ju mer sprids ut kunskap och att vi sitter här nu tre och pratar om det här, vi tar exempel från vår egen liv. Det gör ju också att de som är drabbade kan känna sig, men jag behöver inte skämmas, jag kan berätta hur jag har haft det, eller hur jag har det och sådär. Det är ju styrka på det sättet också. Det är jätteviktigt för de som tittar kanske på den här kanalen eller tittar i efterhand då, att de känner liksom att, ja men, de satt ju där och berättade sin egen erfarenhet. Och ja, men då kan det ju vara så att det släpper för dem då, att de vågar öppna sig mer också då. Och inte skäms, för det ska man absolut inte göra. Ja, och det är så som många just bär på den där skammen. Och skulle de ta på sig skulden? Nej. Det är som jag sa, att de har inte tagit beslut att bli misshandlade. Men en förövare som tog ett beslut att misshandla. För de har gjort det, inte för att den här utsatta är sämre, tvärtom. Narcissisten väljer ut människor som har någonting som narcissisten saknar. Ofta är det en styrka de själva inte vet om. Mm. Att de som är utsatta ska våga se sig i spegeln och se att fan vad bra de är. Mm. Narcissister är ju avundsjuka. Det är små människor här. Små individer. De känner sig stora och starka om de får trycka ner andra. Och det är väl ett väldigt bra kännetecken på en ynklig person. Men du ser kommentaren här. En narcissist som blir lämnad ensam blir livsfarlig vid separation. Mm. För han har ju kunnat kamouflera sig i en familj. För alla anpassar sig ju efter en narcissist och vill dölja de här. För de vet ju att om alla bara går på tå så framstår det här som en ganska så normal familj. Liksom. Så att... ja, det är där det syns tydligast, tror jag, när han tar ut sitt sammanhang. Och de formar ju släktingar så att de blir som engelska enablers, alltså medhjälpare, typ medgöra, underlättande, men jag vet inte vad jag ska kalla det för. Och det fick jag ju själv, har ju sett hur det har fungerat i verkligheten, hur det sopas under mattan. Nej, men, ta inte konflikt, nej, vi gör inte så, vi låter det bara vara, det försvinner, amen. Jag vet inte, i min natur är det lite svårt. Jag har svårt att hantera sånt där. Det är någonting för jag säger man det. Men där, de lever ju på att folk inte berättar. Som på det här företaget du berättade om. Hur kunde narcissisten nå så långt? Därför att folk vågar inte möta varandra och fråga. Du, jag fick höra att du har sagt, gjort, eller vad det kan vara, det och det. Stämmer det? Mm. Man får inte ens mellan pappa och son. Nej. Man får inte in aggressivt. Det kan ju lätt låta som en anklagelse. Det förstår jag att folk... inte vill, de vill ju inte anklaga någon. Men man ska våga lägga upp och man kan säga att jag vill inte göra det ledsen, jag vill inte ställa till, men att jag måste bara fråga. Och narcissisten lever ju på att ingen berättar utanför de här fyra väggarna. Det som händer mellan fyra väggar ska stanna där. Och det här var ju väldigt mycket framförallt förr. Det börjar lätta på det idag, de yngre generationerna, vilket jag tycker är bra. Det betyder inte att man ska berätta allt som händer i hemmet för det. Men hemmet och privatliv är alltid hemmet och privatliv. Men sådana här saker. Det som är med narcissisten är att de är så himla duktiga på att få den som blir utsatt att känna dåligt samvete. Ja, men han eller hon menar inte så. Ja, men de är ju gulliga i alla fall. Och sen med narcissisten, om narcissisten inte har hunnit förbereda en ny person, en ny källa, då blir de desperata. De får ju panik av att de inte kunnat hålla fast den energikällan. Då måste de hålla fast den på alla sätt. För de vill inte förlora kontrollen. Och hur ser det ut utåt sett om de blir lämnade? Det går ju inte. För de är ju så himla bra. Nej, det är de inte. För det första. För det passar inte med deras falska ego. Det passar inte ihop med hur de har intalat sig själva att de är. Genom det falska ego. Därför är det också så viktigt för narcissisten att ha en ny energikälla beredd. För det är nog minst inget fel på dem. För de kunde gå in i fannen på nya personer. Men det är inte så himla vanligt att... om det har varit en lång relation till exempel, att den personen går rakt in i famnen på en ny. För att det finns så mycket känslor ändå, även om det är då som går isär med ilska. Och narcissisten gör om det här
igen och igen och igen. Det är inte bara en gång. Nu pratar vi om att det är ett återkommande beteende. Och sen har de ju alltid en annan drös då. Med personer runt omkring sin energi. Men vissa narcissister är inte så charmiga. De har svårt att hitta energikällor. Om deras energikällor då går. Och de står tomhänta. Då kan de bli väldigt farliga. Då blir de väldigt, väldigt farliga också. De kan alltid vara farliga vid separation. Men där, det kan vara väldigt bra. Så man ska vara oerhört försiktig. Och misstänker man att det är en sån person. En sån narcissist man har i sitt liv. Då ska man vara väldigt noga med förberedelserna. Och kanske just lämna genom att lämna med en polis bredvid sig. I värsta fall. Man lignar narcissisten, det är djävulen själv. Tycker man att en vanlig narcissist är en djävul så är man lignar. Djävulens boss. Så då är det viktigt att ha just det här stödet. Ha, ja, kanske ha den där polisen bredvid sig. Mm. Och de hamnar ofta i skyddat boende. De som just kommer från den typen av narcissister. Även ledsen narcissism är de minst utvecklade, de mest primitiva. Men det är också de mest aggressiva. Men de är inte så, de är strategiska, ja. Men de är klumpiga. För det första, de är väldigt klumpiga. Och de är inte så smarta som de själva tror. Och det är väl många narcissister överlag som tror att de är fruktansvärt smarta. Och det som gör att många tolkar dem som så himla smarta är just att en vanlig person med emotionell empati skulle aldrig göra så mot andra människor. Mm. Nej, det är intressant det här. Men jag tänker, vi har hållit på en timme här. Mm. Det hade varit väldigt kul att få lite uppföljningar och höra vad vi får för respons på ett sånt här ändå bra program, viktigt program tror jag för många. Mm. Jag har en fråga. Ja? Förlåt att jag berättar, jag är jättemot. Jag tror mig nu. Jag har faktiskt en fråga till Lennart. Mm. om det är okej. Okay. Ja, absolut. När du växte upp med din narcissistiska pappa. Om du fick backa, vad hade du önskat då, backa vänner? Att någon, alltså hur hade du önskat att få hjälp eller att någon kom fram och frågade något, sa något. Vad kan du känna, alltså jag vet inte hur jag ska formulera, men hur kan du, vad känner du idag att det här hade hjälpt dig som barn i den situationen? Ja, det är egentligen två saker där, men jag hade ju sån tur då, i oturen skulle jag uttrycka sig. Jag hade så extremt bra självförtroende. Jag menar, när han sen blev misshandlade mamman då, så kan jag gå in mitt i natten och bara skrika sluta. Jag var väldigt sådär när jag var liten då, så att jag, men vad jag, och sen var det här att de var ju på väg att göra skilsmässa, det var i princip klart. Men så manipulerade ju pappan då, mamman igen då, så att de gick tillbaka. Där hade jag ju önskat att det tagit slut då. Och där du var inne på lite också, så jag vill kanske önska exempel att det hade uppmärksammats. Alltså någon från skolan exempel. Jag var ju en outsider där med. På grund av mycket av det här då som hände hemma. Eller kanske någon släkting då. Va? Men jag samtidigt då, så jag vill lägga till också. Det var, vi pratade ju liksom med skol, det var ju 80-talet det här. Va? Det var ju inte på samma sätt som det är idag. Det var inte så upplyst, det var inte så... Det var lite vi pratade om innan, att det skulle hålla sig inom fyra dörrar fast. Mm. Mm. Så att jag kan inte liksom, men det är väl skilsmässan där, om man nu hade fått backat bandet som du sa och gå tillbaka. Mm. Så den, men sen vet inte jag, det kanske inte hade blivit bra det heller. Alltså man vet ju aldrig va. Så att jag kan inte, det är jättesvårt för mig, men jag tror det är om någon hade, jag vet det fanns ju en del i deras bekantskapsliga vuxna som såg saker, men de blundade ju lite också. Eller så slutar de umgås med mina föräldrar för att de märkte att någonting är fel. Och sen vet ju inte jag, det kan ju vara så att det har varit vuxna som har pratat med mina föräldrar. Men inte kommit någon vart va? För det var sagt, det var andra tider då också som det var nu. Så jag kan liksom inte, jag vet inte om du har svarat på din fråga där. Men... Ja. Ja. Tack. Nej, jag tycker det är en väldigt viktig grej hela den här biten, och jag önskar att vi hade kunnat fortsätta i något sammanhang och ta upp de här grejerna. Så det hade varit väldigt kul om vi hittar någon form på det här som funkar bra, och det känns verkligen i kommentarsfältet att det finns en del knäppjökar och folk har varit med om mycket grejer, alltså det syns, det poppar upp här. Både GPS på bilar och
och knivar och grejer, så att jag tror att det är bra att belysa de här grejerna som inte är så roliga att prata om. Nej, och jag tänker vi kan lägga till lite också då, det är ju, har ju med detta att göra också, det att väldigt många ledare och de som sitter på chefsposter idag, det är väldigt vanligt förekommande att det kan vara narcissister och så här. Och det tycker jag speglar lite på hur samhället ser ut idag också överlag då. De besluten som tas då, och det blir väldigt kallt samhälle och så. Tycker jag också det kan vara en bra sak att påpeka där, att det finns lite överallt. Ja, de finns överallt, de rackarna. Nej, det är otroligt vad folk har varit med om. Samla alltid en bok, alla upplevelser folk har varit med om. Alltså, herregud. Det är den där Hollywoodfilmen. Det är så otroligt att man tror inte det är sant. Och det är just därför det är sant. Narcissisterna gör. Absolut. Men ska vi tacka för ikväll? Jätteroligt att få en pratstund. Och kul att det surras ute i kommentarsfältet. Och vi kan ju snacka lite vid sidan om här om hur man kanske kan utveckla det och vad man kan göra. Ja, så vill jag bara säga också att gå in på Antinark på YouTube. Du bara söker, det står hennes namn där, Antinark. Du har gjort ett fantastiskt arbete och gör framförallt ett fantastiskt arbete. Och det finns ju även på Instagram där du lägger ut varje dag sån här lite tankvärda tankar om det här med narcissism och nazister och sådär. Och jag vet, vi har ju gjort samtal ihop och där och liksom, jag tror det på Instagram nu, jag tror det var 1800 inlägg du har gjort där med olika sådana tankar. Plus din kanal då, det var ju 150 avsnitt du har gjort. Så det är ett fantastiskt arbete du gör. Du bara verkligen gå in och titta där, och därför är det, där hittar ni kanske svar på många funderingar och frågor och sådär också. Och jag tycker ju att personligen att den här avsnittet Narcissister och karma, det var en sån skön tröst i allt. För man tänker så här hela tiden att de klarar sig alltid undan. Men där gör du det så tydligt liksom att i slutändan, vad har de? Nej. Så det var väldigt skönt att höra det. Det är mycket vardagskarma som drabbas av, som skyller det på allt och alla andra. Jag har tänkt så många gånger att de klarar sig alltid undan så fort det är anmälningar eller någonting. De klarar sig alltid, för de är ju experter på att ljuga. Och det är den här manipulativa sidan. Den här, vad ska man göra som myndighet om du berättar någonting? Det är klart du får ta det för sanning. Du kan ju inte förutsätta att det här är en galning som sitter och ljuger dig i ansiktet. För jag menar, de kan ju verkligen titta dig i ögonen och dra världens lögn utan att blinka. De är som professionella skådespelare liksom. Mm. De faller ofta på tiden i sina lögner. Om vi säger så, jag åkte dit och dit och så tittade på klockan. Nej, men det skulle aldrig ha hunnit. Så nu tog jag bara banalt exempel. De kan falla mycket på tiden, så man ska hålla koll på tiden. Och sen brukar jag tänka att många av dem som jag stött på i mitt liv, de ser ut som blåsfiskar. Varför att man kommer på det så googlar man blåsfiskar när man uppdaterar deras ansikte. Ofta faller de trasslar in sig. Och vardagskarma. Det blir när man får distans, det blir komiskt. Det är himla komiska grejer som drar. Men de är duktiga. Det är de. Och det är okunskapen bland myndigheter, det är alldeles för stort. Tyvärr. Och det säger du ofta. Det är viktigt att vi får sagt det. Att ifall man vill ha samtalshjälp och så ta någon som har erfarenhet om de här personlighetsstörningarna. För du kan sitta med en terapeut i 7 år utan att de fattar någonting om inte de har någon kunskap om det här. Och de dribblar ju vem som helst så lätt med sina lögner och manipulationer. Liksom. Så att det är viktigt att man får människor som har insikt om hur de här personerna fungerar. Det är jätteviktigt. Jätteviktigt. Annars kan de lägga skulden på den utsatta på ett annat sätt. Och de förstår inte. De förstår inte. Nej. Har man inte varit där så. Eller sett folk och fått en insikt, då kan man inte förstå. Men då tackar vi för ikväll.
Tack så jättemycket. Jätteroligt att ni ville vara med. Ja. Ja, tack för att jag fick vara med. Vi vill lära återkomma kanske, man vet. Ja, ja, absolut. Ja. Tack, tack. Hej. Hej. Hej.